Hej och välkomna, Robbans hotellgarage. Idag är det mig med mamma och son. Måste ha bromsar. Måste vara. Vi ska pilla och plocka och grejer och vi ska gå igenom lite här. Så att, måste ju som sagt komma till besiktningen med den här då, var min tanke. Och därför så... jag reviserar trummorna fram. Banden har faktiskt rätt så mycket liv kvar i sig så de får sitta kvar. Byter de inte om det inte är absolut nödvändigt behövs vad det lider. Men det är gamla asbestband och de brukar ju aldrig ta slut. Och det är väl både för gott och ont. Som sagt var för asbest det är ju lite sådär. Men vi ska ha dit bromsrör i motorrummet idag. Vi ska ha dit ny huvudcylinder. Vi ska ha dit en ny hjulcylinder fram. För den andra så sitter på höger fram var ny, helt splitter ny när bilen ställdes. Det är jag 1000% säker på. Man, jag bara tog isär den. Den är så spegelblank som ett nybonat balsatsgolv inuti. Så jag bara satt ihop den. Fick loss luftnippeln. Så den ska vi återanvända. Men jag köpte en till vänstersidan för där gick luftnippeln av. Och luft av bromsen utan luftnippel, det är lite halvknöligt. Så... jag blev lite snål där för jag tänkte vara skitsamma. Men det kommer att gå bra. Så vi ska som sagt ha huvudcylinder, bromsslangar, en ny hjulcylinder, nya bromsrör i motorn. Så jag tycker vi tar oss en titt på det för det är ingen idé att sitta här och pladdra med utan nu åker vi så bara. Måste köra Amazon snart. Det är bara så. Håll ut! Jajamän, då seglar vi upp och åker till luften här. Tänkte jag. Och för ni som har skarpa ögon ser att det har hänt lite här. Men vi ska ta en titt på det med. Så jag ska bara hämta en ficklampa. Ja, just det. Där är den. Titta, en liten gullig jättebra den. Så där. Här har vi då en Amazon. Som jag har varit och skrapat och grejat och gjort ren. Och donat och haft med här så att... och målat och styrt. Det var, jag tyckte det är lika bra det. För ska man köra med det här skitet på vintern, vilket är tanken då. Så tycker jag att det åtminstone kan göra sitt absolut bästa till. Och få det någorlunda så att det står emot rosten nästa år. Ett tag i alla fall. Men som sagt, julhus. Allting är upptätat. Målat. Så här, balk och grejer här. Så, show off. Där, lyktpottar hoppat i där och. Så. Men här bak då som sagt var det här hjulet. Vänster fram här. Vi ska ta den trumman. Och sen ska vi byta cylindern där. Och sen ska vi fortsätta med. Slangarna kommer ju ut här uppe. Så att där. Ner hit. Så det ska vi styra med. Det är likadant på den här sidan då. Jag har varit här och pyst och målat och donat och grejat. Och haft mig. Så, titta, missat det uppe i hörnet. Titta, ajajajaj. Annars är det, som sagt, va, det är, ja, det är ju som det är, va. Som sagt, va, så att, men vi rycker igång det här projektet för att det är som sagt, va, här ska vi inte stå och sova. Nu åker vi, häng på. Hej då den jag tar det nu. Här vänster fram här så, kolla här. Ny. Jag ska peta isär den. Håll ut. Här är hon nu. Kolla. Vi kan gå bort här i solen lite så vi får lite lyse. För det här är ju alltid trevligt. För det är som sagt 800 grader varmt. Det är som håller på du. Men titta här. Precis ny inuti. Så jag är säker på. Att någon höll på att göra i ordning den här bilen. För länge sedan. Och det är som sagt, det är synd att den eländiga putten är av där, men 259 spänn, så skitsamma. Här man står och ser ni innebelysningen lyser. Här då, sådana gamla gröna godbitar där, du vet, så bara oj, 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 oj. De är inte kanon, men det är mycket kvar, så att jag tänkte som sagt, va, här byts ingenting i onödan. Utan nu gör vi ett test. Sen pluttar vi dit en helt ny. Kolla,
ny slang där med så bara brickor och grejer, packning och bara tjubidubidu. Det här blir skitbra. Men jag monterar den så återkommer jag. Sådär. Ny slang dit. Så. Nu ska vi väl ändå få stopp på det här skrotet, va? Så det blir jättebra. Då tar vi tag i andra sidan. Ja! Yeah. Trummor och doningar och grejer. Jag har varit och smörjt in och donat och fettat och grejer här. Så att jag tror faktiskt på det här. Nöt, fräscht och i ordning. Nu ska vi sätta in en ny saxpinne här för den gamla gick sönder. Och det är ju ett skit. Så jag återkommer när jag har hämtat en sån i lådan här borta. Nya. Titta, ny. Det måste man ha. Man ska ha den. Jag vet inte hur ni justerar hjullager, men jag brukar dra in dem så att glappet försvinner så jävla lite till. Va? Sen får det vara så. Jag håller aldrig hållit på med det här, men man ska hålla på delta med att dra dem och sen ska man sexkant bakåt och framåt och massa skit. Aldrig någonsin gjort. Och det här fungerar bra i alla tider. Så. Men som sagt, alla sätter bra om det funkar. Och då är problemet ganska löst, va? Nu ska vi fetta här och dona grejer sen inför besiktningen av det. Så om vi är tajt som en... Ja, oj, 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 vad det ska bli. Sådär, nästa sida då. Då kör vi. Här då. Då har vi dit. Nytt här. Så är vi på G. Ska den upp där. Så. Så kommer det här att bli bra. Ska vi dra åt den. Den är 17 på de nya. Det var 16 eller 5-8 på de gamla. Fast det är inte hela världen så att säga. Och här har vi. Så har man Audion Hasset 17. Så, skål tät. Då pillar vi dit klipset med. Vi vill se om det är lika glatt som det var på andra sidan. För så får man ge den smäll. Jajamän, det var det ju naturligtvis. Jag återkommer. Så, sitter den där lite vackert så. Så det blir nog bara det här. Nu ska vi byta huvudcylinder och det kommer bli trångt och bökigt och jävligt, så att ni får vara med i motorrummet om en liten stund. Amazon. Och det är trevligt. 950 spänn. Split är ny. Man kan inte annat än att bli förundrad hur man kan göra någonting sånt här. Och sen sälja det för tack ska du ha. Där ja. Kommer en liten bricka. Den ska vara här framme ska den vara. För vi ska ta den gamla. Eller röranslutningen och sätta dit den. Så det här kommer att bli bra. Vad är hon då? Gammal, trött. Ben fast.
Så jag bestämde mig ganska kvick för att istället för att bråka och böka med den här och lägga flera hundra spänn på den i renoveringssätt, då köper man en ny. Tycker jag i alla fall. Sen gör alla människor som de vill. Och jag förespråkar att renovera det gamla skiten innan man köper nytt. Men det är svårt samtidigt. Det är svårt. Och vad ska man säga? Den ekonomiska biten av stå där och pilla är säkert en timme, kanske en och en halv innan det blir någonting av den gamla. Va? Då tänkte jag det för mig själv att det blir en ny. Så den ska vi montera nu. Då klämmer vi dit. Det lär bli den sista huvudcylindern i denna bilens liv, misstänker jag. Men jag vet inte. Jag fick för mig att jag blivit lite petig med just den här bilen. Jag vet faktiskt inte varför. Men det är väl lika bra att göra saker och ting rätt. Redan från början. Jag tycker hon går så vackert. Så jag tänkte det att det var lika bra att vara lite petig. Det får man vara ibland. Jag vet nämligen inte vad som händer med exteriören på det här åket. Jag har fan ingen aning, ska jag säga. Men jag ska byta ut högerdörren allra minst, för det är bara skit. Den är så dåligt lagad så att man blir, jag vet inte, tårögd utav sorg. Och det är någon glad skit som har varit och micklat med den, och jag tänker inte ens bemöda mig med att försöka rätta den. Men för det första så är han ett nummer för stor. Han tar i överallt. Och för det andra så buckligt skit där. Det blev en annan dörr. Då skaffar man grejer som är bra redan från början. Då ökar ju risken att man skulle kunna, om man vill, måla till åket då. Slå på en ett lackpaket från bilack.se eller vad de nu heter där. De är bilfärg.se heter de. De har bra färg, jag har köpt där förut, och det är aldrig ett bekymmer. Så vi får se där vad som händer och fötter med det. Nu ska jag knöla mig in i bilen igen och sätta dit sprinten, för den sitter med en sprint genom pedalen bara. Sen ska jag sätta in i saxpinne och sen så ska vi börja göra lite bromsar. Jajamän, här har vi lite skit då. Det här, det är det som går från huvudcylindern och in i T-korset. Det här långa här, det är höger fram. Och det är lite kortare här, det är vänster fram. Så. Här ligger en rulle. Så nu bara, och syns alla ben. Så, nytt. Gå ner där, dra om det andra lite grann, för att det behöver inte gå. Det går ju hela vägen över här. Och bort och bakom och ner, jag tycker det är helt onödigt. Men där har vi det. Allting sitter fast. Så nu, mina vänner, slår vi lite bromsvätska. Så ska vi se hur mycket läckage vi har. Typ 17 eller något. Då ser vi här. Det gamla locket passade här, och det tyckte jag var alldeles lysande. Ska man köpa det. Här har vi en flaska med bromsblask. Så vi liksom bara lite så vackert så. Ja, jag lutar för mig gör det. Jävla glanskalle, va? Ja, nu är det fullt. Titta, ytspänning. Ställer vi den där, så slår man i kul den, så har man olja över allt. Så. Och där bubblar det. Jag håller aldrig på och luften av huvudcylindrar i vare sig skruvstäd eller någonting. Jag har aldrig behövt. Det finns en pedal inne i bilen till det, så det behövs inte. Det funkar ändå liksom.
Jajamän. Så nu ska vi se om vi får någonting i vätskeväg ut till hjulen fram i alla fall. För cylindrarna bak är inte bytta, jag har bara bytt slangen. Men det blir nog bra det här. Då ska vi se. Det kanske blir någon form av broms på den i alla fall. Ja, ska vi se. Kommer någonting här? Nej, inte än. Så vi väntar en stund till. Det börjar snart droppa. Jag droppar det. Och skruvar vi åt den lite grann med fingrarna där. Så lite vackert så. Och det var nummer 7 var det. Vad har vi dig där? Titta där, så där är den. Nu ska vi se. Så. Sitter den fast lite där. Nu ska ni få se på någonting roligt här så då. Och då har vi det magiska kvastskaftet här. Då kan man då sätta den på pedalen så. Då kan man pumpa. Och då helt plötsligt så kommer det snart olja även på högersidan. Om ni tittar där borta så ser ni att det blaskar på golvet va? Titta. Så. Låter vi det droppa en stund med. Titta. Titta, titta, titta. Så. Nu ska farbror Robert skruva fast alltihop där. Så ska vi se. Ska den få droppa ett ögonblick där? Jaha. Då som sagt var så är hjulen på plats igen. Ska bli andra hjul. Det blir originalfälgar men det blir inte de här. Då blir de vi besiktade PV:n på. Om ni kommer ihåg. För Mercedes hjul passar inte riktigt. Jag är inte så sugen på det. Men som sagt, vad, vi har ju mer att göra då va? Här du vet. Icke en glida som har varit och svetsat. Herre jävlar. Men det är ju som det är. Så ska vi ju riva av och fixa avgassystem. Och vi ska dona en massa andra grejer. Sen ska vi in i trummorna här bak. Ja, smot och smot och smot. Så vi ska se om vi kan få loss dem sen. Men det blir inte idag. Utan nästa gång vi syns. Så ska vi sätta dit nya hjulcylindrar bak med och vi ska ta oss en titt på hur bromsar och sånt ser ut så att, ja. Om ni förstår mig, ser ni någonting där? Den är som en banan. Så det blir nog bra det här. Och när vi får på andra dörrar kan vi montera skärmarna för gott och lite sånt där. Styra och dona. Men det blir ju bra så. Men då syns vi om lite stund. Hej så länge. Sådär ja, nu börjar det hända någonting här i alla fall. Det är ju alltid trevligt. Besiktningshjulen på fram, bromsar sånt klart fram. Lite listor och skit har kommit på. Bromsar bak ska på. Vi ska meka med det. Ska dona och grejer här. Lysen, blinkersar, allting funkar utom hel och halv just nu. Fick tag i en bättre dörr som är betydligt, ja, fan tar man nästan rostfri faktiskt om man ska vara riktigt ärlig. Och det är inte dåligt alls för den är fin den dörren. Och den passar även något sån här där nere där. Och det är inte så dumt. Rätt hjul på här med navkapsel. Och som sagt stötfångare och skit då. Så ser hon ut och så kommer hon få se ut ett bra tag. Stötfångaren, den är krokig, sned, ven, rostig, ful. Men det finns en stötfångare och den sitter där och det är jag väldigt, väldigt tacksam över. Och det är väl alltid något jag ska räta nummerplåten lite grann ska jag göra. Men annars så, ja. Köp ny golvmatta till den. Sån nollfilsmatta som jag brukar använda. Mitt gamla skit här, det är jättesmidigt. Köper man på Bauhaus. Ja. Dörren var komplett med ruthiss och hela valetten så allting funkar i högerdörren. Det är bara att en svart dörrsida där så länge men det ska bli röd här om en liten stund så att det tar vi lite längre fram. Men det händer någonting i alla fall så vi får se. Vi ska meka bromsar och grejer lite mer här så men det tar sin lilla tid när man har mycket att göra mitt på dagarna med.
som sagt var. Men med det på näthinnan så ha en underbar trevlig kväll nu. Det ösregnar ut och skulle komma, jag vet inte, en hel ocean. Så det får man väl leva med, det är därför jag går här och lallar lite nu. Men, ha en fin kväll nu så hörs vi av. Adjö med, hej! Här står den nu, nybesiktad med det blankaste pappret i Kalmar län. Hemskaste fälgarna i Kalmar län också. En liten lätt ventiljustering idag så blev allting hur bra som helst och bilen går som en dröm. Så du vet ni det att Adrian han har jobbat och legat i som en liten iller. Som en idiot. Så nu är det så. Så är hon nu som sagt var nybesiktad av Svensk Bilprovning som om ingenting har hänt. Så det var den uppdateringen.